Nu behöver ni inte krångla med kontanter längre. Med appen Swish kan ni föra över pengar till vem ni vill, när ni vill och pengarna kommer in direkt till mottagarens konto. Kom gärna in så hjälper vi er igång med detta. Vi på Dalarnas önskar er en riktigt trevlig sommar.